Bøyløkken til lukko vi hører noen. Hva mest detta for en unga lagare som det? Først og fremst takk for det. Og detta är jag så glad för det är absolut och det är ju som det syns att man ser att det som man arbetar för Lebiarn och det så jag folk vill känna det och det är jag som glad för det men Sean det där Lee som där först och främst handlar om och det som till mest är att vi då klara eller vi blir för måste jag men så kommer det som ett ega plus det ger det säkert. Du kan inte låta vara vi har spelat kvar betyder det att du har haft en pappa som ja han var ju valt till 100 lägaren i förrjun. Det betyder väl en firma och han har lärt mig han har haft vänner som är uppjögnarne och han är vi har lärt mig det som större part av det som då för inte säga den största parten och han stolar med alla vägen till han absolut och det är otroligt glad för det measure det är väl en negocier med det. Tror han du vill bänka för inte kunna leva upp till det som han har mäkna? Nej, det är inte. Det är pressen jag lagt om slätt. Jag själv valt att fan in fotbollen och det är ju press från nökron helt från. Hur så sagt du kommande år för T och NSU? Det ser ju spännande ut och vi mer sjön att det som det säger det är inte nämnt att inte under matchen men vi att lätt för Nigeria jag är snäckt som kunde efter nästa år och komma så långt som kunde men om det räcker hur länge det räcker till att du inte ser än.